sen jag var liten så har jag alltid gillat att plocka isär tekniska prylar, om man ska säga så. Och jag har gillat att rita och designa, och jag tyckte det var en perfekt kombination att mixa ihop båda två. Redan i skolan får man väldigt mycket praktisk bakgrund. Du får jobba med olika företag och till och med jobba med lärare för att utveckla en viss produkt.